Idag har vi ja, men tränat mycket på individuell teknik, en mot en spelet och framförallt att få tjejerna att våga utmana sig själva och göra den där extra finten och sånt där. Liksom, att de får känslan av att man kan misslyckas för att lyckas i senare skede istället. Jag tycker det bästa är att få träffa mina kompisar som jag inte träffar annars, för de bor i Karlshamn. Ja. Tycker jag är jättekul och få spela innebandy. Ja, det är väl det och liksom nu att man får vara här och ja, umgås för alla. Det är väldigt god mat också tycker jag. Ja, bra mat. Mm. Viktigt. Ja, det brukar inte säga ofta faktiskt. Men... Nej, men det är bra. Hon är kräsen. Vi hyllar köket. Ja. Ja. Jag tror det är första gången jag besöker det här nere i Hällevik och fick kontakten och det verkar helt fantastiskt att samla alla olika idrotter. Dels får man träna på sin grenspecifika sak men samtidigt så får man ett fantastiskt fint utbyte av alla andra idrottare tänker jag. Så att, det har varit en fantastisk dag helt enkelt att få uppleva detta. Det är väldigt kul att få spela med nya personer och det är väldigt härligt att bo här. Jag tycker det är väldigt kul. För det är så många olika idrotter också som är samtidigt så då blir det... Alltså som igår så var vi och testade andra idrotter så då får man göra lite sånt med. Så det är spännande. Mm. Det är roligt. Grymt. Då kommer ni nästa år med. Ja, absolut. Ja, det gör vi. Så kommer. Alltid.